Kör! Kom igen nu gubbar! 1, 2, 3! Oslo! Hur ska vi ha det? Vi ska ta det! Vilka ska ta det? LFF! Och hur är det att vara på cup här i Norrköping och Lindö? Ja, men det är jättetrevligt. Jätteroliga, jämna och trevliga matcher och ja, tur med vädret. Vi har det roligt och har det bra. Vi är ett härligt gäng. Alla är vänner med varandra liksom. Det är mycket det handlar om, va? För ja. Att få ett bra lag så måste man vara vänner. Ja. Både på och utanför plan. Ja. Ja. Vad tycker du om cupen så här långt här på Fastighetsteknik Arena? Ja, men jättemysigt. Det känns verkligen som att det är mycket energi och glädje. Och man har ju längtat efter folkfest, så jag tycker att det är jättemysigt. Vi är Värmål, vi är bäst! Vi är de som köper mest! Åh, Värmål!